Jag skojar bara. Aja! Nej, men alltså jag ska inte köra något hot. Nej. Då vill ni se mig köra grävmaskin eller vadå? Nej, Abbe, det här är inte sant alltså. Sex gånger. Är det dags att byta? Nice! Blung! Ingen 500 spänn nu. Ja, men alltså det där är ju Abbe vinst alltså. 20 spänn, Abbe. Roligt. Vad gör du för något? Kolla där då! Alltså det där hade ju varit monster! Ja men alltså, Abbe, lägg av och snåla dig nu alltså! 244 picasetas! Nice! Nice! Det, nu börjar vi vakna till! Pjum. Det här är ingen 500 spänn! Det är exakt 500. Nej, det är inte, snälla! Nice, vi är långt över 500 spänn. Nice! Kör vi! Nu börjar man vakna till lite, hörrni. Nej, ni skriver inte 500 spänn, alltså då åker ni ut. Det är inte så... Ja. Man får inte skriva om det inte är det. Nej, så fint. Tolv spins och en dröm, kom igen nu! Nice! Ja, men alltså det där är inte sant, Anna. 24 nice. Hämta kronkan! Alltså det där 160 gånger 2, den vill man ju gärna ha alltså. Oh, herregud. Ja, såklart. Där kunde jag när jag... Det luktar 500 spänn. Vi är på 750, hur kan det bli 500 spänn då? 500 spänn. Ding! Han är ruggigt snål! Jag får ju hämta en kaffe till snart som inte somnar här. 1000 spänn är vi uppe på, nice! Nej, man får inte skriva sådär, Ebbe! 8 kronor på nivå 2! Ja, men en till då. Ja, är det, just vad, det är bara en kvar. Oh my god, alltså. Jobba! Nej. Nu kommer den. Ja! Ja! Oh, 600. Det där är klok! Nu börjar vi vakna till! Alltså, säg att Big Bass är dålig, nu säg att Big Bass är dålig, va? Säg att Big Bass är dålig, va? Ja, det här är så fint! Vad säger du, Abbe? Ja, smällde dår på nästa nivå då. Smällde dår nu, ja. Hur många snurr har vi nu då? 10! Oh my god! Alltså, en snåljobb! Alltså, du skojar! Jag får 9 spänn istället! Det där är riktig bristen vinst, det där. Alltså, det där är riktig jävla Abbe-vinst! Alltså, vad fan? Oh, jag hade varit 4000 spänn! Ja. Ja, jag vaknade till, men nu...
Ja, det där är okej, det där är okej, det där är okej, det där är taget. Det där är okej. Nu kör vi lite banjo igen. Det är 656 spänn, det är inte ens i närheten av fem. Alltså ni är ju... Nej, jag menar bäst, ni är ju... Nej du Potters, det är det verkligen inte. 664 står det. Två till då! Snälla, två till! Dubbelkronk! Dubbelkronk! Och så kolla där! Det här är inte sant! Ja. Taget ändå. Ja. 2700 picasetas. Det är fint det.